I ett akvarium är det ständigt rörelse. Ett skådespel som aldrig tar slut. En hälsokur varje dag. Ett akvarium kan göra mycket gott. Vi vet. Vi är experter på akvarieuthyrning och akvarieskötsel. Hos oss kan du hyra ett akvarium inklusive komplett skötsel. Vi tar hand om allt från installation till rengöring. Välj bland vårt stora sortiment av fiskar och tillbehör. Eller varför inte låta oss hjälpa dig att skapa ditt drömakvarium. Välkommen in till vår butik.